jul, om man nu säger så, efter jul. Igår var det julafton och jag hade en jättebra julafton. Men jag har magkatarr. Jag har aldrig haft magkatarr förut, så det är lite obehagligt. För att jag har haft det i 4 dagar nu. Och idag är det värst, jag kan typ inte ens göra någonting. Jag är helt låg och typ jag mår illa. Jag vaknar upp i morse, jag har inte ätit någonting idag. Jag har inte ätit någonting på jätte... Alltså, jag äter ju, men jag äter väldigt lite. Så i morse vaknade jag upp och så hade jag skitont. Så pappa och mamma fick köra hem mig. Så nu är jag själv hemma och har asont. Jag vet inte vad jag har fått ifrån. Pappa bara, det är stress, det är det här med YouTube, du stressar över YouTube. Så jag bara, jag stressar inte ens av YouTube. Alltså ni märker ju själva, jag lägger upp en video i veckan nu typ. Och sen så kan det vara att man äter lite dåligt. Eller man äter på oregelbundna tider. Och det är jag. Jag äter ju så här. Jag kan ju gå upp ibland vid 12 och äta vid 3 typ. Så det är kanske inte så bra. Och jag fick tillfälligt tinnitus. Så, nu försvann det. Så nu får jag egentligen bara äta. Eller vi vet ju inte exakt om jag har magkatarr. Jag ska åka till vårdcentralen snart, tänkte jag. Jag ska boka tid imorgon. För imorgon är måndag. Om man nu tror att det är magkatarr, så får jag bara äta kokt mat. Och det är asäckligt. Ska jag bara äta kokt potatis och typ kokt korv till eller vadå? Ja, Joel kom hit ikväll och vi hade tänkt så göra tacos och så. Men man får inte äta stekt. Jag vet inte varför, men det är något så här fettet som bildas när man steker gör att det blir så dåligt för magsaften. Aj, vad ont jag har nu alltså. Helt sjukt. Nu tänkte jag att jag ska ta en dusch. För jag vet inte, värme kanske hjälper lite grann. För att känslan av magkatarr är ju en sveda i övre delen av magen, alltså svider. Jag tänker att värme kanske hjälper om jag ställer mig i duschen. Och jag mår lite illa också och sådär. Ah, det här är fan inte kul alltså. Ja, så nu ska jag ta en dusch. Nu har jag kryat till lite grann i alla fall. Jag har legat inne i sängen ganska länge och lyssnat på musik och så. Men magen mår lite bättre. Jag har ju alltid ont hela tiden, men det mår lite bättre nu. Så nu tänkte jag att jag ska visa mina julklappar. Jag önskade mig faktiskt ingenting. Jo, en grej önskade mig. Men jag önskade mig en grej och sen önskade jag mig ingenting mer i julklapp. Men jag fick ändå massa julklappar, för så är det i min familj. Att de köper ändå massa saker. Så okej, vi börjar. Jag fick kokosolja, för det är bra mot allt. Det är typ det enda man skulle ta med till en öde ö. Te. Relax tea. Och det är lite typ så här lakris. Jag fick en Palestina duk eller sjal. Det här är en, jag fick den av pappa. Jag tänkte jag ska ha den på som duk där ute sen på sommaren. Thank you father. Sen så fick jag påslakan med New York tema på från min mamma. Jag är inte så jätteförtjust i New York tema. Men jag är så här, vem fan bryr sig? Alltså det är ett påslaka, jag behöver det. Förlåt om jag är lite låg, men jag är inte jättekry i min mage som ni vet. Sen fick jag, det här var det jag önskade mig. Det här är ett fodral, men jag kan visa det sen. Det är en eltandborste, Oral-B. Alltså, det är typ det enda jag önskade mig. Jag ser fram emot att borsta tänderna varje kväll, för att den är så nice. Så jag kan visa den sen. Av min syster fick jag slime. Jag vet inte om ni har märkt det, men på Instagram har det blivit en ny trend att man håller på med slime och typ frigolit i slimet. Och sen så, alltså det är typ så här satisfying. Men det här slimet var för löst och typ äckligt. Men tack ändå, Lin. Sen fick jag som ett litet kit här med massa grejer. För min mamma, hon är så här hälsofreak kan man säga. Så då fick jag ett kit med massa hälsogrejer. Och det här är så här organic facial cleansing pads. Och sen fick jag 2 burkar zink. För att det är bra för typ hår och allting.
Sen fick jag någon sån här grej. Vart är den nu då? Och så fick jag sån här arganolja. Och den ska man blanda med den här. Det här är någon så här, jag vet inte vad det här är. Men det är någon grej. Det är typ så här, det är ett pulver. Jag ska visa. Det är som en lera. Ser ni att det är ett pulver? Och så ska man blanda det med vatten och några droppar sån här. Och så ska det bli typ som en så här mask typ. Som man kan ha på ansiktet eller på kroppen. Eller ja, man kan ha det överallt. En liten parfym från Rituals. Det här är någonting som jag fick av mamma. Jag vet inte vad det är. Det är blomdroppar. Det är så här, det är blandat med typ lite whisky också. Så att, jag vet inte varför. Men det är så här, jag tror att det är så här, det är blomsaft i den här. Och sen så är det blandat med massa andra grejer. Och det här ska man ta typ några droppar i ett glas vatten och dricka. Eller man ska först gurgla det lite och sen dricka om man typ har ångest. Eller inte kanske ångest, men typ om man känner att man har lite oroskänslor en kväll. Då ska man ta det här och så ska man dricka det. Jag vet inte om det skulle gå bort på en gång, men man ska typ, man kanske skulle göra det några gånger. Så det är alltså till för psyket och inte så här. Man får längre hår. Just det, här är en av de bästa grejerna jag fick alltså. Det fick det av min syster. En vetekudde. Alltså det här är, jag blev så jävla glad. Jag blev så chockad, för grejen är så här, jag har alltid velat ha en, men alltid innan jul då glömmer jag saker jag behöver. Så det är så här, nej men jag önskar mig ingenting. Och sen så senare så bara, men just det, jag önskar mig det här. Alltså jag behöver ju, typ som jag stod och dammsugade här förut, så bara, fan jag skulle ju behövt önska mig en moppgrej så här. För jag har ingen sån. Och det är typ så här, ja, jag skulle behöva moppa golvet. Så jag glömmer alltid innan jul vad jag önskar mig. Och bara, så jag önskar ingenting, jag har allting. Och sen så när det väl har varit jul, då bara, fan jag skulle önska mig det där. Men det här är en sån grej som jag så här lugnt skulle ha kunnat tänka så om. Men så fick jag den ändå av Lin. Och så är det en liten sån där. För det är ju riskorn här i. Och så luktar den lavendel. Och sen så, alltså åh! Alltså jag blir så jävla, nej, jag älskar den här. Den kommer ju rädda alla mina mensvärker liksom. I tidernas tid. Sen fick jag biokort av pappa. Det står så här 100-åringen, men jag tror att det är bara reklam. Det är typ, det är en summa på det här så jag kan gå på bio för. Så tack pappsen. Och sen av farmor fick jag den här. En liten gästhandduk som är för gäster. Jag tror att det var det jag fick. Och sen fick jag typ lite pengar och så. I år firade vi bara med familjen. Det var alltså så jävla skönt. Alltså vissa år känner man bara att man vill bara fira med familjen. Alltså ni kanske gör det varje år, alltså många av er. Men vi brukar så åka iväg till släktingar och fira med dem. Eller så kommer släktingar till oss. Men vi var så här, igår, vi var asfula allihopa. Alltså inte, nej vi var inte fula, men vi klädde oss inte fint, vi sminkade oss inte. Och mitt hår, det var så här skit, inte stylat. Och det är bara så nice när man kan vara med familjen, för man kan klä sig hur som helst. Och sen så efteråt så var typ så här, kollade vi på film och det var så jävla mysigt. Hur var eran jul? Ni kan gärna kommentera om det var så att ni firade jul då. Och om ni inte firade jul, hur var eran lördag? Nu ska jag värma min värmekudde och lägga den på magen en stund för att jag har så ont. Jag vet inte om det hjälper med värme på för mycket magsyra liksom. Just det, det här gav jag till familjen. Det är ett varmt rekommendera att ge. Jag gav faktiskt 1000 kronor till Djurens Rätt. För jag orkar inte massa överkonsumtion med julklappar och bara så här, man bara öser på och bara, här, ta ett ljus. Typ så här, alltså folk som inte önskar sig någonting, då vill inte jag köpa någonting till dem heller, för de önskar sig ingenting. Och då skänker jag hellre de pengarna som jag kunde ha köpt, då skänker jag hellre dem till organisationer. Och Djurens Rätt är ju bra, har jag hört. Jag tycker mer om att skänka till djur och sånt, för att de är så hjälplösa än människor. För man vet typ inte så här. Fast vissa organisationer vet man typ inte om de är seriösa eller inte, hur mycket av pengarna som går till det som det ska gå till egentligen. Men Djurens Rätt har jag hört mycket om. Och Therese Lindgren, you make difference girl. Eller det var ju tack vare henne som jag gjorde det. Jaha. Nu är Joel på väg hit och vi ska äta tacos. Eller han har köpt köttfärs. Och jag har massa taco-grejer, så vi ska äta tacos. Egentligen får jag inte äta stekt mat. Eller jag vet inte om jag får äta tacos, men egentligen skulle jag behöva äta
typ soppa. Men fan vad tråkigt. Oj, nu är han här, men gud. Nyckel, nyckel, nyckel. Så här går det till när vänner kommer över. Oj. Va? Fan, alltså man kommer inte in i porten om man inte har nyckeln. Men nu kom Joel in ändå, för det var någon som hade gått in. Men det är kul, för alltid när man slänger ner nyckeln så för det är ju skitont att få en jävla nyckel i handen. Så alla bara, aj! Nej, Joel kommit. Alltid så här sätter sig i soffan direkt. Vad ska man göra? Så får husmor ta hand om maten då. Kan packa klockan 1 vakna. Alltså jag skulle säga att jag sovit typ nu. Jag la mig klockan 3 för att kolla på min serie. Så jävla bra serie jag är inne i. Jag glömde berätta om det här ljuset. Och jävlar. Det här fick jag av Lin. Det är så jävla stort. Kolla, så får man ett lock till. Som ser ut så här. Visst är det fint? Det luktar över hela lägenheten. Eller hur? Ja! Kan jag säga din... Jag är din bakgrundsmusik i vloggen. Fattar du? Och du pratar. Okej. Jag har i alla fall börjat koka pasta nu för att jag har inte ätit någonting på hela dagen. Så jag måste äta någonting innan vi äter tacos. Vad bra det var. Visst var det? Nu ska jag och Joel... Jag sover. Nej, nu ska jag och Joel till affären. Vi ska köpa... kul vagnar. Jag ska köpa Novalucol för min mage, för jag har haft värsta anfallet. Och så ska vi köpa något till kväll. Vill du veta vad jag trodde du sa i början när du sa att jag skulle köpa det? Jag trodde du sa att jag köpte blomkål. Jag bara, alltså det var verkligen inte kul. Jo. Vad ska vi köpa mer? Vi ska köpa lite ska köpa lite snacks. Oh my god. Och lite cola. Ja. Och cola. Och så ska vi se på film. Okej, så följ med till affären nu. Du måste ta om att det var jätteoklart verkligen. Det var mitt fel. Okej, vi ser igen. Åh, hej! Nu ska jag och Joel gå till affären. Vi ska köpa lite Novalucol för min mage. Och sen ska jag köpa lite snacks ikväll. Vi ska köpa lite... Vad var det mer? Asså. Det får det vara bra. Nu ska vi till affären. Jaha, alltså vem bryr sig liksom? Nu ska vi till affär, men vad fan bryr sig? Är det en god budget tror du? Jag ska köpa, vad heter det? Lussekatter. Finns ingen grej att ta med? Okej, okay, jag tar med händerna. Se! Allt är jättegott. Nej, förutom det här, du bara... Nej, kolla. Se! Nu ska vi packa upp den hamle. Det blir lite mer än vad som var tänkt. Jag har köpt så här frukost och grejer. För grejen är så här, jag måste börja äta på mer regelbundna tider. För jag äter ju så jävla oregelbundet. Så jag tänkte så här, om jag köper ett flingpaket och mjölk. Då så här, mitt mål är att varje dag tills det här är slut. Äta upp det här. Och det är så här rågfras. Det kanske inte är jättebra med flingar, det är så här mjölk och sånt. Men det är i alla fall någonting jag ska få i mig på morgonen. Så jag tänker att det kan vara... Alltså jag måste liksom äta det här innan jag går någon annanstans. Sen första timmen jag vaknar måste jag äta det här. Sen köpte jag sån här. Kolla, det här är det jag äter. Novalucol. Det är så här, man tar en... Så här, det bildas ju en massa syra i min mage, en magsyra liksom. Och det är ju syrligt. Och det och så här, man lärde sig väl på kemin typ så här att... För att få bort syrligt så måste man... tillsätta basiskt, eller var det inte något sånt? Jag bara, jag vet inte, jag är 16. De här är basiska. Och de smakar mint. Är det gott? Nej, det är så här. Det är inte godis liksom. Nu ska vi laga tacos. Nu ska jag plocka undan det här bordet. För det här bordet, det är det som alltid blir stökigt. Ja, men det är så här, man kommer hem och så lägger man all skit där. Och det är också mitt matbord. Så att... Jag ska städa upp det helt enkelt.
på det här. Alltså, varför? Tacos ser typ alltid så jävla gott ut. Eller man blir alltid på så bra humör när man börjar se alla tallrikarna komma fram här. Nu sitter jag och Joel och har en mukbang på Musical.ly, eller Lively. Varför heter det Lively? Varför heter det inte bara Musical.ly Live, typ? Det är Lively. Men Lively, okej. Okay. Ja, det är sant. Så här ser det ut. Kolla, du fick en liten gift också av någon. Och det är med hjärtan. Honey. Nu har jag duschat och gjort mig lite fräsch. Och jag fick ju så här ansiktsmask av mamma, eller ett pulver och sen olja, så ska man blanda det med vatten. Så jag tänkte att jag ska göra det nu, och Joel vill också göra ansiktsmask, så vi kör igång. Mix some clay with warm water. Två halva så. Okej, det behövs mer vatten, det ser man ju redan nu. Hur vet man när det är bra liksom? Joel, nu får du vara min försökskanin. Okej, nu blir det så här from the good old days när jag brukar lägga på ansiktsmask på Joel. Nu tar jag med händerna. Vad fan? Får jag göra på dig sen? Absolut inte. Det här är med fingrarna, Lovisa. Du får inte. Jo. Nej. Nu ska Joel fira på mig. För er som har varit med ett tag här på kanalen, när jag hade vloggmånad, då kommer ni ihåg att Joel gjorde det på mig. Och jag blev skitarg för att han fuckade upp hela tiden. Nu ska vi se, nu har fått en andra chans. Ja, men, så där ska du göra på mig också. Det där fuckade inte upp, Lovisa. Lovisa, driver du eller? Ja, du tar sådär under ögonen, nu vet jag. Kolla, så här. Ja, men ge mig en sista. Så där långt upp på ögat ska det inte vara, Joel. Det ska vara typ dit. Upp lite, ja. Men alltså, skämt. Nej, låt mig. Så kommer det så högt på ögonen så svider det i ögonen. Nu ska jag sitta i typ en kvart. Joel tar selfies. Och vi ska kolla på film. Nu har vi tagit fram lite godis och ska se på film. Ska det vara så svårt? Hoppas att det här är lakris. Ja, det är det. Åh, jävlar, visste ni att det såg ut så här i håret? Yes. Kolla på mig. Joel sitter och spelar GTA. Vi såg inte en hel film. Vi började se på Ant-Man. Och den var helt okej, bra. Det var lite rolig. Men sen så... Åh, jävlar, alltså det här är fan... Eller vad heter det, är live? Eller online? Joel spelar GTA på mitt PlayStation online. Jag visste inte vad jag kunde göra det. Och sen jag har suttit in och redigerat på datorn. Okej. Okay. Jag ska gå och borsta tänderna. Oh! Nu ska jag visa er min eltandborste. Alltså jag är så taggad på det här. Så, är det bra? Är det bra där? Ja. Här är den. Kolla. Född glad, ni bara. Jag har alltid haft en eltandborste. Jag älskar eltandborste. Man blir helt ren i munnen. Kolla nu. Nu ska vi gå och lägga oss. Sov så gott. Ha det bra. I love you so much. You only live once. Puss och kram. Hej då.